Då ska ni vara välkomna till Öppet husgruppen som spelar Thunderbolt Apache Leader, The Close Air Support Solitaire Strategy Game av Dan Vassen Games. Och det är Mattias som är med er idag. Jag har spelat det här spelet några gånger och tänkte att idag så ska jag försöka mig på lite rollspelande tillsammans med det här. Och har valt en kampanj som är Libyen 2011, en standardkampanj. Och tanken här är att det här är en rapid deployment, det vill säga att vi är snabbt utplacerade här för att möta något hot. Med tanke på att i USA så är det säkert att de har upptäckt olja någonstans. Men i alla fall tanken här från min sida är att det är US Marine Corps som är först på plats. Och det begränsar lite flygplansvalet för min del. Och jag har valt att bara använda mig av de flygplanen som US Marine Corps har. Det vill säga det är Harriers. Ett brittiskt flygplan helt enkelt som kan starta rakt upp och ner. Och är hyfsat allround i det här spelet. Jag har dragit slumpmässigt. Så jag lyckades dra ut två stycken Harriers. Sen har US Marine Corps även såna här små drönare. Predator-drönare. De har inga beväpnade drönare. Men de har en obeväpnad. Som jag också lyckades få en av. Och de har AH-1-or helikoptrar helt enkelt. Och då fick jag tre stycken sådana med mig på den här resan. Så totalt 6 stycken flygplan. Piloter fick jag med mig också. 4 stycken piloter. Till AH-1-orna. Och då har vi Grandpa. Vi har Freak. Vi har Gator. Och vi har Scuttle. Och där har jag valt att göra Grandpa till Veteran. Han är fast. Och han har plus 2 i standoff. Framför allt som jag fastnade för. Scuttle har jag behållit som average. Han har bra stats runt omkring. Och Freak och Gator är lika dåliga tänkte man säga, men de har nollade värden helt enkelt överlag och är då gröna piloter. Till Harriersarna så har vi 3 stycken piloter med, och då har vi Divot, vi har Pro och vi har Genius. Och där valde jag att sätta upp både Pro och Divot till Skilled. Ni ser där att Divot har plus 3 på standoff som är riktigt bra här. Medan Pro ligger på plus 1. Men han är då fast pilot. För att få detta så fick jag sänka ner Genius till en nybörjarnivå. Men förhoppningsvis så kommer han att komma upp lite i rankerna. Ganska snabbt det här. Och till detta så har vi satt upp. Ska vi se om vi kan få den här fokus utan att det blänker för mycket. Vårt motstånd helt enkelt. Och på Libyen-kampanjen så har vi alltså en setup på 31 poäng. Som vi kom upp till ganska exakt har jag för mig. Med de här. Och under spelets gång så kommer ni sen se att de här avancerar ner mot mitt flygfält. Och ju längre ner de kommer desto sämre är det. Så att det gäller att försöka stoppa de här innan de kommer för långt. Längst bak här så har vi då den som är en bränsledepå. Och den gör tyvärr som så att vi har lite mindre tid på oss när vi anfaller. En runda mindre på oss. Även där bak i bakre leden så finns en ingenjörsenhet som gör att en
anfallsbataljon flytta automatiskt framåt varje dag. Sen i frontlinjen så finns det en infanteristyrka utan några konstigheter på. Vi har en stridsvagnsspjutspets som gör att vi får lite mindre tid över just den här enheten när vi anfaller. Och vi har en luftförsvarsenhet som är riktigt elak. Där deras luftvärn har ytterligare räckvidd. Sen framme i våran sida av den här spelbasen då så har fienden etablerat en framskjuten bas. Och den här är rätt så illa, för den här gör att vi inte får tillbaka stress om vi inte flyger. Så den måste vi åtgärda ganska snabbt. Och tillsammans där mot våra bakre led så finns en ytterligare en spjutspets, då en tankspjutspets. Och det som ligger illa här är att om den här avancerar hit så betyder det att vi kommer förlora poäng varje runda som den befinner sig här. Och det får vi ju se till att den inte gör helt enkelt. Så nu så ska vi ta och bestämma vilka flygplan och vilka piloter framförallt som kommer att anfalla de här. Och jag tror att vi behöver slå mot 3 mål samtidigt i alla fall, tror jag. Och det betyder att vi är ganska illa ute. Men målet här är inte att slå ut dem fullt utan att reducera dem till hälften. Och jag tror att den här som kan få oss att förlora poäng måste vara ett prioriterat mål. Likaväl den här framskjutna basen. Den där stressen kan sticka ganska rejält annars. Sen är ju hela frontlinjen här lite illa. Men inget problem just nu. Däremot så är ju de här ett litet problem faktiskt. Båda två. Och det är ingenting som löses så där smidigt. Så frågan är här om vi inte ska göra som så här att den här ingenjörsenheten måste vi göra någonting åt. Jag tror att det räcker med en Harrier mot den. Och vi hade ju faktiskt våran veteran här. Nej, det hade vi inte. Där man sitter i en helikopter. Men vi har ju faktiskt Duvet där som tror jag var bra som vi skickar mot den. Sen får vi ju ta och slå till mot den här. Helt enkelt. Och där tror jag vi får använda våra helikoptrar. Vi funderar lite på det där och så återkommer vi. Så har vi då gjort valet här. Och som jag sa innan så kommer jag skicka Divert i sin Harrier mot ingenjörsbataljonen i bakre ledet där. Mot den här framskjutna basen kommer jag att skicka mina 2 gröna. Nej, det kommer jag inte göra. En av mina gröna och min medelmåttiga pilot här, Freak och Scuttle, i helikoptrar. Och för att göra de här snabbare så kommer de även att få med Predatorn på detta. Förhoppningsvis så ska det räcka. Och mot den här tankspjutspetsen helt enkelt så kommer jag att skicka Grandpa, min snabba helikopterpilot, och Pro som är då min snabba Harrier-pilot.
Sen insåg jag att jag hade missat en sak här. När det gäller den här ingenjörsenheten. Att move anyone assault battalion one range band closer to the air base at the start of each day. Och det där är någonting som jag ska göra med en gång helt enkelt. Tyvärr så vill jag ju inte få fram något mer där. Så att den här får helt enkelt börja i våra bakre regioner, bakre led. Och jag skickar där på den scouten som jag har också. För att få lite mer tid över slagfältet helt enkelt. Så, då ska jag ta och ställa i ordning här. Plocka bort lite kort, plocka i ordning och så fortsätter vi. Så, har jag jobbat på lite utanför kameran här. Jag tänkte bara visa upp, det här är de blänkare. De vapnen som finns tillgängliga just för en Harrier. Och då har vi två olika sorters luftvärnsmissiler. Vi har en klusterbomb. Vi har lite smarta bomber, laserstyrda, som dock bara kan avfyras om vi ligger på hög höjd. Vi har Maverick och Hellfire-missiler helt enkelt mot hårda mål. Vi har extra bränsletankar, vi har elektronisk motmedel. Sen har vi raketer i två olika utformningar. Jag vet inte riktigt vad skillnaden är här mellan Lao 61 och Lao 68. Men Lao 68 är avsevärt sämre i alla fall. Och så småningom så har vi två stycken lite, ska vi se om vi kan få de här vanliga dumma bomber helt enkelt, man släpper upp och ner. Jag har valt att på det här uppdraget med Blänk ta med mig en Maverick, två stycken Lao 61 raketer helt enkelt och två stycken klusterbomber till lika en bränsletank. Och ni som är lite uppmärksamma ser ju att värdet här är 10 och det är det blå, vita värdet, den blåa utan här uppe som man ska titta på, och att det blir 10 också. Men här uppe har vi en weight point på -2. Vilket gör att jag egentligen bara har 8. Men jag kommer betala en special operations point. För att få ta med de där 2 extra poängen. För jag tror att det är tillräckligt viktigt här i första skedet. Det kan vara helt fel beslut, men det återstår att se. Men uppdraget är igång och då har vi ju alltså beväpnat och då ska vi ta en target bound mission event. High approach. Och det var precis det jag inte behövde. Select at least one aircraft to start at high altitude. Eftersom vi bara har ett flygplan så är det inte så mycket att be för, utan det är divet som kommer att börja på hög höjd. Och det kommer betyda också att vi kommer att dra pop-up counters. Och då kan det komma riktigt elaka saker som helikoptrar och sånt som jag inte har någon beväpning emot. Men det är ett annat problem. Nu ska vi se, då ska vi placera terränghäxorna. Det är den här högen som jag har blandat. Vi börjar helt enkelt uppifrån. Placera dem här. Det finns en liten pil på de här som berättar hur de ska ligga. Det finns säkert något system som man kan se på baksidan hur det ska vara också det här, men det har jag inte lärt mig. Så där, så ser helt enkelt terrängen ut där vi ska flyga det här. Här så är det ju ridges, eller åsar, som blockerar siktlinjen när man flyger på låg höjd och kan ställa till lite problem för en. Men vi kommer ju in på hög höjd så det är ju faktiskt inga problem. Men då ska vi se, då är nästa steg här att vi ska placera
fientliga enheterna. Och enligt kortet här så har vi alltså 4 APC, 2 infanteri och 4 lastbilar. Och vi börjar helt enkelt uppifrån och då slår vi en tärning för första APC:n. 7. Och det motsvarar här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och nästa kommer på 3. Och sen har vi en på 10. Och en på 2. Sen hade vi 2 infanterister. Och då kommer den ena på 8. Och den andra placeras i ruta 4. Jag hade helst sett att de var lite mer sammanblandade, tänkte jag säga. Men att de var på samma ställe. Det var därför jag tog klusterbomberna helt enkelt. Men nu så då. Här kommer vi på rätt ställe. Och etta. Och sen så har vi sista lastbilen. På nummer 2. Och då är ju det stora problemet här. Var kommer vi in där vi inte blir beskjutna det första vi blir? David här är ju ändå en slö pilot. Vilket innebär att fienden kommer att skjuta först. Och som vi ser här, infanteriet, den här vita siffran i den svarta cirkeln där, berättar att den här enheten har en hex räckvidd. Det vill säga att den här infanteristen kommer att täcka även de här rutorna. Likaså den här infanteristen som täcker in de här rutorna. Alla andra enheter skjuter enbart i sin egna ruta. Men det innebär ju också att det är lite hemskt illa det här faktiskt. För jag kommer att bli beskjuten var jag än börjar. Det är bara en fråga om hur mycket jag vill bli beskjuten. Men jag tror helt enkelt att jag kommer att börja här uppe. Och tanken är ju då att flyga över här. Släppa bomberna. Och ta mig över hit tror jag. Jag får helt enkelt ta 2 rundor med pop-up counters och hoppas jag har tur. Det brukar inte funka så bra, men hoppet är det sista man har. Och då ska vi se. Place friendly aircraft. Scout success check. Nej, place loiter counter. Och då är det ju som så att den är på 5:an. Men vi har ju den här bränsledepån som vi förhoppningsvis slår ut nästa runda. Som gör att vi har -1 på den där. Men sen tog ju jag med mig en bränsletank. Vilket gör att vi får 2 runder till på oss. Så vi har lite mer tid. Och då ska vi helt enkelt gå över till Battlefield Resolution. Och det första vi gör där det är att vi drar den där nedans pop-up counters. Och det var no enemy. Där hade vi tur. Och då ska vi se. Då är nästa steg en enemy cover roll. Och den här kan också ställa till ganska mycket. Jag hoppas att turen är med oss. Och det är en 8. Och det ställer till lite. Any one unit in each hex. Det vill säga en enhet i varje hex tar och gömmer sig i bergen. Och det här betyder sen att jag inte kommer att kunna anfalla de här från avstånd. Och det ställer till ganska mycket eftersom det är just den här standoff attack som duvet är bra på. Men infanteriet här har ingenting att gömma sig i. De tyckte att det var camping på öppna fältet som var det optimala i det här läget. För sen så ska vi se vad vi har för nästa steg. Och då är det om vi har några snabba piloter. Det har vi inte. Sen är det fienden som attackerar. Och då har vi ju den där APC:n som kommer att skjuta på duvet.
Och han har, som ni ser uppe till höger där, en etta i en lite gulare ruta. Det vill säga att han har en attack. Och det är den gula sidan uppåt. Så tar vi den där. Och den röda sidan där. En stress. Lite skott i luften bredvid. Och han blev lite nervös. Den kör duvet. Men en stress är ingen fara på första uppdraget. En. Nu är det våran tur. Och då har ju vi en... nu ska vi se. Är de där lamporna som ligger runt här. En Harrier AV8B som kan flytta 0 till 2. Och den kommer att flytta sig 2 steg helt enkelt. Och släppa bomberna efter första steget. Duvet kommer att flytta hit. Här dumpar vi. Ja, vad ska vi göra? Ska vi dumpa bägge 2? Det kan vi ju lika gärna göra. Vi släpper bägge våra klusterbomber här, så har vi dubbla chanser i alla fall. Så ni ser uppe till höger här, så har ni ett värde på 6 inom klamrar. Klamrarna innebär att vi kommer att få attackera alla enheterna i samma häx. Men den kära duvet har plus 0 på cannon strike, så att vi får inget extra för detta. Så det är bara att rulla och hoppas. Och jag tycker att vi börjar mot APC:n här. 2 tärningar på 6. Och första är en träff. Då vänder vi den där upp och ner. Den brinner. Lastbilarna här är lite roligare, för att de har nämligen plus 2. Det vill säga att då har vi alltså träff på 4 istället för på 6. Så tar vi första lastbilen. Och den går ner. Och den andra lastbilen går också ner. Det var ju slöseri på en alldeles utmärkt bomb det där. Men det visste vi inte innan. Och vi avslutar sedan steget där. Då ska vi se. Då är nästa här sen att advance lighter counter. Så då har vi 5 rundor till på oss. Och vi börjar från början där. Draw pop-up counters. Håll tummarna nu, för nu är vi fortfarande på hög höjd. Dumt nog. Men att flyga över de där åsarna där hade nog gjort livet sämre. Och det är en ingen fiende. Där hade vi riktigt tur. Det är bara att gilla läget på den. Nästa grej är Enemy Cover Roll. En 6. Och då står det All Infantry. Men som vi såg innan, så finns det inget skydd för dem där att ge sig ut i. Sen är det snabba piloter, har vi inga. Fienden anfaller. Men nu finns det ingen i den rutan, och de här runt omkring har inte tillräcklig räckvidd för att nå duvet. Så att vi går helt enkelt ner på de slöa piloterna, och då har vi ju duvet. Och det första som händer är att han går ner på låg höjd. Så slipper vi de där pop-up counters. Och han flyttar helt enkelt in i den rutan, och sen så kommer han att avfyra de här Lau 61-erna. En mot vardera APC:n och lastbilen där. Det som är lite spännande med de här är att det är en parentes där, och det betyder alltså att slår jag det värdet som parentesen har eller högre, så får jag även behålla raketvapnet. Så det är det vi hoppas på. Men vi börjar mot APC:n helt enkelt.
En 4 för träff, en 7, så får vi behålla raketerna. Och det är en 10. Raketen är välbehållen. Och den här lilla bepansrade bilen är utslagen. Mycket, mycket bra. Sen har vi lastbilen där som är plus 2 på tärningslaget helt enkelt. Så att en 2 för träff och en 5 för att behålla vapnet. Och det är en 3. Vi förlorar raketerna men lastbilen blir förstörd. Jag tror att det är som så här att vi stannar där med duvet helt enkelt. För att nästa runda så tar vi och skjuter lite på håll istället. Vi ska räkna över här också nu. Där har vi 1, 2, 3, 4, 5 poäng. Och 6 poäng. Det första värdet är för att halvera dem. Och då gäller inte den här texten längre. Och det är det vi vill åt. 2 för att förstöra den helt. Så att för att klara av det så får det bara vara 2 enheter kvar. Och då tänker jag nog att kanske är de här APC:erna som vi ska ha kvar. Med lite tur så kan vi använda raketerna för att slå ut infanteriet. Och sen så kan vi flytta in mot lastbilen helt enkelt. Och ja, med kanonen. Ja, det finns en chans i alla fall. Men vi kör på det. Då börjar vi helt enkelt från ny. Nej, vi ska flytta fram den här. 4 runder har vi på oss. Pop-up counters. Nej, för nu är vi på låg höjd. Enemy cover roll måste vi tyvärr göra. Och det är en 9. Och det är one hex with most active. Men nu är det som så här att alla är redan i skydd som kan, så att det är inte så mycket kvar där. Nu sitter jag och funderar lite på vad jag ska göra. För att det är snabba piloter och sen så är det fina som anfaller. Inget av det som kommer att hända. Men jag kommer nog bli tvungen att ta en smäll. Oavsett hur jag gör i det här läget. Jag har inga vapen som kan nå dem där infanteriet. Mavericken är bra, men den kan bara avfyras på avstånd 1, 2 eller 3. 0 kan den inte, som är röda där. Och 3 är maxräckvidden. Den här har räckvidd upp till 1 hex. Vilket är samma som infanteriet. Och jag kan bara välja att skjuta på en av dem där. Så att vi får helt enkelt ta den smällen, tror jag. För att komma framåt här. Och vi tar oss dit. Och så utnyttjar vi att duvet har plus 3 helt enkelt. På avstånd. Och så skjuter vi den här raketen mot. Och då är det ju 1 för träff. Det kommer vi ju göra garanterat. Men det som är viktigt här nu är att vi behåller den här. Och det gör vi på en 4 uppåt helt enkelt. Så kom igen. En 1. Vi behåller inte den där raketen. Och då är frågan huruvida vi överhuvudtaget kommer kunna klara det här. Jag flyttar andra steget dit också. Och den här går ner. Nu är det ju alltså upp till kanonen här, eftersom Mavericken är helt värdelös i det här läget. Om inte lastbilen kan få för sig att titta fram. Vilket vi får se. Pop-up counters. Enemy cover roll. En 9. Anyone hex with most active. Nej. Händer inte där. Det vi hade behövt ha är ju att slå en 10. Anyone hex emerges. Då hade de kommit fram. Fast pilots har vi inga. Nu är det fienden som anfaller. Och det här kan
ta ända med försäkelse ifall vi... Nej, det kan vi inte göra, men kan skada flygplanet. Och vi får en no effect. Så då är det vi som skjuter. Och tyvärr så har vi bara den där Mavericken kvar. Och vi har fuel tanken. Det vi har är ett kanonvärde på 7 där uppe. Men det kan bara användas i samma hex. Så vi har ingen nytta av det här fina värdet som jag tänkte att vi kanske skulle ha. Men, sånt är livet. Så vi kommer helt enkelt att flytta fram hit. Och jag tror att vi gör som så här att vi använder den här förmågan som Harris har att hovra. Så han kommer helt enkelt att stanna kvar i den där häxan så vi får 2 chanser. Visserligen kommer vi ta lite mer stryk, men lyckas vi med det här så slår vi faktiskt bort den här enheten totalt från spelet. Och det är inte fel. 7 för träff helt enkelt. Ingen av de där nedre ettorna nu. En 6. Det räcker inte. Sånt är livet. Advanced Light Counter. Nu har vi 2 runder på oss. Och sen så måste vi helt enkelt vara utanför spelbrädet. Pop-up counters, ingenting. Enemy cover roll. En 10 nu då. En 2. Så står det in same hex with aircraft. Och det är ju infanteriet. Men de har ingenstans att gömma sig. Och så ska vi ta en sån här till. Och då får det bullet holes i sig. Ska vi se ifall vi kan hitta. Ja, låg en sån här med bullet holes. Helt enkelt. Lite kul hål. Och det ställer inte till några bekymmer för oss just nu. Däremot så kommer det att ställa till lite bekymmer för oss nästa runda. Om det är som så att vi inte lagar innan vi flyger den här igen. Nu så ska den här divot ansätta fart helt enkelt och komma att skjuta. Och där har vi den där 7 som var precis det som behövdes. Och nu är hoppet levande igen. Nu har vi en 50-50 chans på att klara av det här och sluta den här ny. Advanced Light Counter. Nu är det sista rundan så att det är en chans vi har kvar helt enkelt. Pop-up counters, ingenting. Enemy cover roll. En 0 nu då. Nej, en 3 och då är vi fortfarande på insane hex with aircraft. Nu finns det ingenting som skjuter, som tur väl är på oss. Vi har den där lastbilen där som vi ska försöka slå ut. För nu måste vi ut från brädet ifall vi inte vill riskera mer stress på piloterna. Och det vill vi inte. Där. Och så använder vi kanonen. Och lastbilarna kommer ni ihåg. Plus 2 på träningen. Så 5 och uppåt är träff. Och vi slår en 9. Nu var tärningsgudarna med oss. Och vi flyger därifrån. Så var det. Och då är det alltså 1, 2 kvar. Allt annat här på spelbrädet är utslaget. Och som ni ser här, 2, så är den förstörd helt enkelt. Så den här kommer vi lägga till handlingarna. Men innan vi kommer hem så har vi en homebound phase. Och då är det ju adjust battalion strength counter. Är den här. Och den kommer vi helt enkelt att återvända till sin rättmätiga plats i asken där. Haha. Homebound mission event. Ska vi ta bort den där. Och så drar vi in. De här brukar bara vara elakheter. Nu ska vi säga. Inflict 1 light hit on each aircraft that does not expend a weapon counter. Ja, det vill jag ju faktiskt inte ha. För det kan
ställa till det. Så att vi offrar helt enkelt den här Mavericken. Tack och adjus. Så slipper vi dra. Bingo fuel checks. Nej. Det var först ifall vi hade kommit hit. Men vi tog oss utanför. Precis innan dess. Crash pilot. Nej, det har vi inte. Record pilot stress. Då är det som så här att vi var här på slåss. Och det ger 2 stress till piloten. Plus den som vi redan hade. Så det är 3. Nästa steg är sen Record Pilot XP. Och då är det som så här att man får 1 XP för att man flög uppdraget och 1 extra XP om det var som så att man slog ut målet. Vi hade kunnat få en tredje experience points om vi hade totalförstört dem, men då hade vi behövt slå ut de här 2 också. Och det gjorde vi ju inte. Men 2 XP är inte illa. Och slutligen så ska vi då skriva upp victory points. Får vi ta tillbaka den där för att visa att den här var värd 2 victory points. Och då är vi ju fortfarande på sämsta. Vi behöver i alla fall komma upp till en 13 poäng för att liksom vara halvt godkänt. Men good tycker jag är någonting som man bör satsa mot. Så jag ska helt enkelt ta och göra bokföringen på pappret här. Och så återkommer vi med nästa uppdrag. Tack så mycket.